Hej, jag heter Petra Kromba och jag är huvudarrangör för Heimland möten. Som Heimland är en helt vanlig fantasykampanjvärld. Jättevanlig. Jättesupervanlig. Typisk faktiskt. Den utspelar sig i juli och händelsen ut det hela är att vi vill ha diskussioner mellan adelsätter och vi vill ha en jävla massa tjuvar för att det är massa tjuvgillen. Och som ni vet så att när adeln är på plats så kommer tjuvarna som flugor till dynga. Ja, har något tillägga? Det här är arten. Ja, tack så mycket. Nej, men det vi pratar om, det är det vanliga livet. Alltså, jag är så trött personligen på alla såna här högtravande liksom blackbox och super PK live liksom. Så att det här är ett vanligt live som ni minns att de var. Det är jättebra. Kom.